Försöker du gå ner i vikt? Äter du bra? Tränar regelbundet men lyckas ändå inte med din viktnedgång? Då är denna videon för dig! Det kan vara otroligt frustrerande att göra allting rätt men ändå inte se att det händer någonting på vågen. Men oroa dig inte, det finns flera faktorer till varför det kan vara så här, och i dagens video så kommer jag ta upp 5 anledningar till varför du inte lyckas med din viktnedgång trots att du äter bra och tränar regelbundet. Den första anledningen kan vara felaktiga kaloriberäkningar. Många av oss underskattar nämligen hur mycket vi egentligen äter, och många överskattar hur mycket vi förbränner när vi rör på oss. Om du inte loggar exakt noggrant vad du äter så har du faktiskt inte korrekt koll. Det kan vara så att det skiljer sig flera hundratals kalorier som du egentligen tror att du har koll på, men om du loggar så ser du att det är helt fel. Många saker som folk inte tänker på är till exempel om du använder olja eller smör till matlagning. Olja innehåller extremt mycket kalorier och bara en liten matsked kan göra stor skillnad på ditt dagliga kaloriintag. Sen har du också de här småätandet, till exempel om du ska göra en macka med ost tar du kanske en extra skiva och slänger i munnen. Det här räknas och det är faktiskt kalorier som kommer in i din kropp. Så även fast du tror att du har bra koll så har du faktiskt inte helt korrekt koll om du inte loggar. Det bästa tipset jag kan ge dig är att skaffa en app där du kan registrera vad du äter under en dag för att se hur mycket faktiskt du får i dig. Och om du vill så kan du få testa min personliga app, och du kan få prova den helt gratis, alltså utan någon kostnad som helst, första månaden. Och jag länkar i beskrivningen och jag pinnar även en kommentar med länk till appen samt rabattkoden som du kan använda för att få prova första månaden gratis. Detta är ett utmärkt sätt för att hålla koll på vad du faktiskt får i dig under dagen. Sen kan man även försöka ha koll på sina portionsstorlekar. Det kan vara ganska svårt med ögonmåttet och se hur mycket du faktiskt äter. Så om du vill få bättre koll så kan det vara bra att skaffa dig en matvåg för att kontrollera att du får i dig rätt mängd med mat. Sen har vi någonting som kan påverka enormt mycket på din vikt, och det är stress och sömn. När du är stressad så utsöndrar nämligen kroppen ett hormon som kallas kortisol. Det är kroppens stresshormon. Detta hormonet, kortisol, gör att du samlar på dig och bevarar fett. Detta stresshormonet har flera funktioner i kroppen, bland annat att reglera din ämnesomsättning. Detta gör att när du blir extra stressad och utsöndrar mer kortisol så gör det att kroppen samlar på sig fett och du går upp i vikt. Kortisol kan också göra så att du ökar din aptit, vilket gör att du vill äta mer kaloritäta livsmedel. Så försök att hitta ett sätt att hantera din stress. Det jag rekommenderar är lugna promenader, yoga eller avslappningsövningar. Sen kommer det till sömn, och sömn är otroligt viktigt. Detta är någonting som jag alltid prioriterar och som jag aldrig skulle liksom diffa på, och det är att alltid sova minst 8 timmar varje natt. För lite sömn kan nämligen påverka dina hungerhormoner, grelin och leptin, vilket kan leda till ökad aptit och sug efter kaloririk mat. Grelin är ett hormon som stimulerar aptiten medan leptin signalerar mättnad. När du inte får tillräckligt med sömn så ökar grelinproduktionen medan leptinproduktionen minskar, vilket gör att du känner dig hungrigare och äter mer. Därför är det superviktigt att du sover ordentligt så att din kropp ska må så bra som möjligt och för att du ska fungera optimalt. Din kropp är otroligt smart och väldigt duktig på att anpassa sig. Så när du äter mindre så ställer kroppen in sig på det och sänker därför din ämnesomsättning på grund av att den inte riktigt vet när den ska få mat nästa gång. Detta kallas för metabolisk anpassning, eller även svältläge. Ett sätt som man kan göra för att liksom bekämpa detta eller göra så att kroppen inte ställer in sig i detta läget
är att faktiskt ha en dag där du äter mer, så kallad ätardag. Detta är för att du ska lura kroppen att inte ställa in sig på det här svältläget där du får mindre kalorier och sakta ner din ämnesomsättning. Utan du chockar kroppen och den tror att men jag får ju faktiskt mat ibland, så då behöver jag inte ställa in mig på det här svältläget, för jag behöver ju faktiskt anpassa mig för att kunna bränna de här kalorierna som jag får ibland. Så det du kan göra för att inte hamna i detta svältläget är alltså att ha ätardagar emellanåt. Detsamma gäller det när det kommer till träningen. Om du gör samma sak varje dag ut och in, så anpassar sig kroppen efter det och förväntar sig att du ska göra denna typen av träning. Därför kan det vara bra att variera din träning. Gör olika saker lite varje gång. Variera mellan att köra konditionsträning, hitträning, styrketräning och så vidare, så att din kropp inte ska anpassa sig efter en och samma träningsform. Sen har vi underliggande hälsoproblem, och detta kan vara om du till exempel har hypertireos, hypotireos eller någon annan form av hormonell obalans i kroppen. Detta kan göra tyvärr att det är svårt att gå ner i vikt. Det finns även andra typer av sjukdomar och eventuellt mediciner som man tar som kan påverka vikten. Om det är så att du tror att du har något medicinskt tillstånd, så rekommenderar jag verkligen att gå till din läkare och prata med dem om det, för att se om de kan anpassa dina mediciner eller se om du kan göra någonting för att lyckas med din eventuella viktnedgång. Sen har vi vätska och vätskeretention som verkligen kan påverka din vikt och hur du även känner dig. Ibland kan vätska göra att man känner sig väldigt uppblåst och vikten liksom bara går upp, och det kan vara att kroppen samlar på sig vätska. Och det finns flera anledningar till varför kroppen gör detta. Bland annat kan det vara så att du äter för mycket processad mat, vilket innehåller jättemycket salter, vilket kan leda till att kroppen håller kvar vätska, och det kan få dig att känna dig uppsvälld och öka din vikt på vågen. Så ett enkelt sätt att slippa detta är att försöka minska intaget på processad mat som innehåller mycket salter. Sen är det också superviktigt att du dricker mycket vatten. För om du inte dricker tillräckligt med vatten, så kan detta också leda till vätskeretention. När kroppen är uttorkad så håller den istället fast vid så mycket vatten som möjligt. Så se till att du dricker tillräckligt varje dag för att hålla kroppen välhydrerad och stödja din viktminskning. Ironiskt nog så kan det faktiskt vara så att om du har ett för lågt kaloriintag, så kan det faktiskt vara orsaken till att du misslyckas med din viktnedgång. Och varför är det så här? Jo, om du äter för lite så går kroppen återigen i det som jag pratade om tidigare, svältläge. Detta gör att kroppen håller fast vid sina fettreserver. Din kropp tror nämligen att den måste spara på energi för framtida behov. Så se till att du inte går under ditt basala metabolismbehov, BMR, vilket innebär den energin du behöver för att kroppen ska fungera under vila. Det är jätteviktigt att du inte går under detta, eftersom kroppen då sätter sig i svält. En annan sak som kan hända om du äter för lite, det är att du får näringsbrist. Detta påverkar kroppen också oerhört negativt. Näringsbrist kan påverka dina energinivåer, träningsprestation och din allmänna hälsa negativt. Ät en balanserad kost som innehåller alla nödvändiga näringsämnen för att stödja din kropp och dina mål. Så där hade vi 5 anledningar till varför du kanske inte lyckas med din viktnedgång trots kaloriunderskott och bra träning. Men kom ihåg också att viktminskning är väldigt komplext, och alla är också olika och unika och har olika och unika behov. Så om du behöver skräddarsydd hjälp med just din viktminskning och se vad du behöver göra för att lyckas med din viktnedgång, så kan du gärna ta kontakt på min hemsida liveyourbest.se, så hjälper jag dig där. Tack så jättemycket för att du tittade denna gången. Glöm inte att ge videon en tumme upp om du gillar den, och prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och följ mig jättegärna på sociala medier för att få daglig inspiration och hälsotips. Vi ses, ha det bra!